Ja, men Sustainability Circle ger ju oss en möjlighet att se lite vad som händer inom underhåll, inom ny teknik och hur andra företag hanterar underhållsarbetet, vilket är väldigt bra för oss. Där har man träffat många från olika företag och just fått det här nätverkandet som har varit väldigt viktigt att se. Just precis få den här informationen om vad som ligger högst upp på agendan hos andra och vad de jobbar med.